En gång hittade Bamse en gammal kista som han länge hade velat ha. Inte mycket, men kanske en god bit, tänkte han. Då kom Skalman åkande i sin självgående skottkärra. Jag har en inbyggd kompass, sa Skalman. Och flög ut genom fönstret. Hemma hos sig satt vargen och räknade dragspel. Då knackade på dörren. Det var Skalman. Hörru, vargen. Jag har en inbyggd kompass, sa Skalman. Snickerding, strunt snack, sa vargen. Och flög ut genom fönstret. Familjen Grävling satt runt en eld och grillade korv. Och lille Skutt tittade på. De hade det ganska mysigt. Då kom Skalman åkande i sin självgående skottkärra. Vad är ni för deppar, jeppar? Frågade han. Ja, jag vet inte, sa lille Skutt. Jag har en inbyggd kompass, sa Skalman. Självklart, sa lille Skutt. Klockan 3 på eftermiddagen kom Bamse med en kista. Med hela igelkottfamiljen i. Då fann han lille Skutt och Skalman bundna. Jag har en inbyggd kompass, sa Skalman. Ja, jag är törstig, snyftade lille Skutt. Men kände samtidigt en stöt i ryggen. Där stod Skalman med långa lansar riktade mot honom. Jag har en inbyggd kompass, sa Skalman. Då ringde mat- och sovklockan och Skalman somnade. Bamse tog på sin blå luva och klev upp på en tunna. Hjälp! Hjälp! Jag vill ner! Brålade han. Men inte nog med det. När Skalman vaknade sa han. Jag har en inbyggd kompass. Den ska han inte få behålla länge, sa lille Skutt. Då blev Bamse en stor vulkangrillad korv. Sa Bamse. Hon gick in och stekte köttbullar. Då knackade på dörren. Jag har en inbyggd kompass, sa Skalman. Och flög ut genom fönstret. Och blåste rakt in i elden och brann upp.